när jag var liten så var jag ofta på loppis och då köpte jag alltid gosedjur. Det var en tiger som jag verkligen tyckte om. Skinnstövlar som går ovanför knä kostar 1600 i affären. Jag har köpt helt nya för 100 kronor. Gamla tavlor. De visade sig vara mycket värdefulla. Det var en sån här högtalare till, till en stereo. Det är nog det bästa fyndet då. Gammal duk. Spetsduk till mitt torg. Det är förlängningssladdar jag köpte här bland de första dagarna jag jobbade här. Jag skulle nog säga en sån här sparkcykel till sonen. Stachi, det är från 1800-talet. Jag hittade en Bob Marley tröja. Det var jättebilligt och passade perfekt till mig. Jag var typ väntat som det känns. Vi har köpt ett jättefint skåp till vårt köket. Så det var lite ovanligt att vi skulle få ett sådana fina grej här på loppisen.